bygga ut klubbsugarna. Ja. Eller flytta ut Selberg. Jäkligt skickliga i det där andra laget. De har ett par som kan avgöra en match. Det har man sett i fler matcher. Så att... Oj. Kliv upp nu då! Finns ju ingen där. Oh.
Hugo. Va? Jag har kört att han bor. Ja.
Skit. Hold on!